4-1 till mig. Ja. Nej, nu får jag skärpa mig. Yes, mål. Nu måste vi ta lite paus, Niklas. Jag krånglar mig ur här. Nu ska vi se. Så där. Hej, hej på er alla lyssnare. Ja, nu undrar ni nog säkert vad vi håller på med här. Vi har nämligen byggt ett superroligt spel med lite kartong, lite tejp och så spelar man med pingisboll. Ja, precis. Det går ut på att man ska blåsa in bollen i den andras mål. Det är superskoj och det är jättelätt att bygga ett eget sånt här spel. Vi har faktiskt lagt upp en video på när vi spelar det här spelet för våra sociala medier. Vi finns på Instagram och Facebook. Sök bara på Magiska Godnattsagor så kommer ni hitta oss. Och där har vi även lagt ut en instruktion på hur man kan bygga sitt eget spel. Ja, ni får gärna följa oss där för vi lägger ut massa skojiga tips och tävlingar hela tiden. Och så kan man ju se alla fina bilder som Aida målat i avsnitten också. Det här med det här spelet kan ju faktiskt vara ett roligt helgprojekt. Be en vuxen att hjälpa er att bygga ert egna spel. Och om det skulle vara så att ni gör det, då får ni jättegärna filma eller ta kort på er och skicka det till oss. Det här kanske kan bli en ny sport. Jag tycker att vi kallar det för blåspingis. Kul namn. Men du Tobbe, efter vi har spelat in det här avsnittet så vill jag faktiskt ha revansch. Det ska du få. Men nu är det dags att slå på Aida. Hej på er. Ni ser inte kloka ut när ni spelar blåspingis. Men det såg väldigt roligt ut. Vi har fått in en gåta från Saga. Vill ni höra den? Ja, men vad kul. Den vill vi jättegärna höra. Vad kallar man en kamel som har 3 puckar? Tre pucklar? Nej, ingen aning. Gravid. Ja, det var faktiskt en rolig gåta. Tack för den, Saga. Hoppas ni är redo för lite ny fakta. Idag handlar det om den kinesiska muren. Spännande med lite fakta om kinesiska muren. Då kör vi. Kinesiska muren är den längsta muren i världen och den sträcker sig över 600 mil. Ja, det är lika långt som sträckan mellan Göteborg och New York, eller Stockholm och Nepal. Kinesiska muren är en otrolig ingenjörskonst. Och den är så lång att det skulle ta över ett år att gå hela vägen. Kinesiska muren började byggas för mer än 2000 år sedan, under Kinas första kejsare. Muren byggdes för att skydda Kina från invasioner från fiender i norr. Och den byggdes av jord, sten och tegelstenar. Den kinesiska muren var inte bara en mur. Den var en serie befästningar och utsiktstorn med soldater placerade längs dess längd. Dessa soldater hade till uppgift att hålla utkik efter fiender och slå larm om de såg något misstänkt. Den kinesiska muren var inte helt effektiv när det gällde att hålla inkräktare borta. Men den saktade i alla fall ner dem och gjorde det svårare för dem att anfalla. Kinesiska muren är ett av världens 7 underverk och den är erkänd som ett av UNESCOs världsarv. Det innebär att muren anses vara en kulturell och historisk skatt som bör bevaras för framtida generationer. Tack för den fakta, Aida. Nu är det faktiskt dags för oss att ta oss an kvällens godnattsaga och det är en riktig god bit. Vi har en person som heter Fa som bor i Ljusdal och är 10 år gammal som har önskat sig en saga om sommaren då det snöade och när alla människor började flyga runt i staden. Alla djur började prata och twerka och alla bussar och bilar började äta mat. Vad är twerka för någonting, Niklas? Det är väl att man dansar sådär roligt med rumpan, är det inte det? Just det. Kanske vi får lägga upp en video på en annan gång. Ja, det kan vi kanske lägga upp en video på när vi gör. Ja. Vi får se. Men, hej Aida. Tror du att du kan få ihop den här knasiga idéerna till en saga? Oj, det kommer nog ta lite på mina krafter. Men jag ska göra mitt bästa. Jag skriver ut sagan åt er här. Tack Aida. Då kommer sagan. Trollkarlen Leo och sommarsnön. Det var en varm sommardag i Stockholm. Solen sken och fåglarna sjöng. Men plötsligt hände något konstigt. Det började snöa. Stora vita flingor föll från himlen och täckte marken med ett tjockt lager av snö.
Alla människor blev förvånade och förvirrade. Hur kunde det snöa mitt i sommaren? Var det något fel på vädret? Eller var det någon som spelade om ett spratt? Men innan de hann fundera mer på det hände något ännu konstigare. De kände hur de blev lättare och lättare. De lyfte från marken och började flyga runt i luften. Alla människor blev glada och förskräckta på samma gång. Hur kunde de flyga utan vingar? Var det någon slags magi? Eller var det någon som hade uppfunnit en ny teknologi? Men innan de hann fråga sig mer om det hände något ännu galnare. De hörde hur alla djur började prata. Hundar, katter, fåglar, ekorrar, rådjur, ja, till och med myror. Alla djur hade fått mänskliga röster och kunde säga vad de tänkte. Alla djur blev chockade och nyfikna på samma gång. Hur kunde de prata med människorna? Var det någon slags telepati? Eller var det någon som hade gett dem ett språk? Men innan de hann undra mer om det hände något ännu vansinnigare. De såg hur alla djur började twerka. De skakade sina rumpor i takt till musiken som kom från radion eller mobiltelefonerna. De dansade som om ingen såg dem. Alla djur blev både roliga och generade på samma gång. Hur kunde de twerka så bra? Var det någon slags insikt? Eller var det någon som hade lärt dem att dansa så här tokigt? Men innan de hann skämmas mer över det hände något ännu tokigare. De märkte hur alla bussar och bilar började äta mat. De öppnade sina dörrar och fönster och tog stora tuggor av hamburgare, pizza, glass eller vad som helst som fanns i närheten. Alla bussar och bilar blev mätta och belåtna på samma gång. Hur kunde de äta mat utan mun eller mage? Var det någon slags mutation? Eller var det någon som hade byggt in en matsmältningsfunktion i dem? Men innan de hann njuta mer av sin måltid hände något ännu underligare. De hörde hur någon skrattade högt och ljudligt. De vände sig om och såg en liten pojke som stod på ett tak. Han hade ett stort leende på läpparna och en fjärrkontroll i handen. Alla människor, djur, bussar och bilar blev arga och förbannade på samma gång. Hur kunde den här lilla pojken göra så här mot dem? Var det han som hade orsakat allt detta kaos? Eller var det någon som hade hjälpt honom? Men innan de hann fälla ut honom hände något ännu märkligare. De såg hur pojken tryckte på en knapp på fjärrkontrollen. Och just då försvann allt. Snön smälte bort och solen kom fram igen. Människorna föll sakta ner till marken och kunde inte flyga längre. Djuren tystnade och kunde varken prata eller twerka mer. Bussarna och bilarna stängde sina dörrar och fönster och kunde inte äta mat längre. Alla människor, djur, bussar och bilar blev förvirrade och lättade på samma gång. Hur kunde allt återgå till det normala så där snabbt? Var det bara en dröm? Eller var det någon slags illusion? Men innan de har fattat vad som hänt så hände något ännu konstigare. Pojken vinkade åt dem från taket och sa: "Hej, jag heter Leo och jag är en trollkar. Jag ville bara ha lite kul med er. Förlåt om jag störde er." Alla människor och djur och bussar och bilar blev chockade och bestörta på samma gång. Hur kunde Leo vara en trollkar? Var det hans magi som hade skapat allt det här? Eller var det någon slags teknik? Men innan de har frågat honom mer om det så hände något ännu galnare. Leo försvann i en rökpelare och lämnade inga spår efter sig. Alla människor, djur, bussar och bilar stod tysta och förundrade kvar på gatan. De kunde knappt tro vad som hade hänt. Var det verkligen en trollkarl de hade sett? Eller var det bara deras fantasi som hade spirat om ett spratt? Till slut så vände de sig mot varandra och började prata om vad som hade hänt.
De skakade på huvudet och log åt hur undligt allt hade varit. Men de visste att de skulle minnas den här varma sommardagen i Stockholm för alltid. Och hur de hade fått uppleva något helt unikt tillsammans. Tack så mycket far och tack så mycket Aida för den här väldigt knasiga och roliga historien. Och det, kära vänner, det var faktiskt kvällens sista ord från oss och även veckans sista avsnitt. Så jag hoppas att ni får en bra och härlig nattsömn, så hörs vi igen på måndag. Sov så gott! Sov så gott!